Det här kommer inte bli lätt, kan jag säga. Ingenting är värre än det här. En sorg och en smärta på allas ögon. Det hela började med att jag skulle skaffa en hund till mig själv. Och eftersom det finns så många hemlösa hundar i världen så kände jag att jag ville göra en insats för en hund som behöver ett hem. Och googlade runt och av en slump så hamnade jag på en hemsida på Irland på ett så kallat dog pound. Och det är ett kommunalt hundstall där upphittade hundar och hundar som folk inte vill ha lämnas in. Och sen sitter de där i 5 dagar och sen avlivas de. Det var en chock för mig att det går till så. Så att jag hörde av mig till dem och sa att jag vill hjälpa till. Gärna ta allihop. Och sen så har det bara rullat på. Nu är vi på väg till ett shelter där det sitter över 300 hundar. Vi ska lämna lite foder och se om vi kan få hjälpa några hundar här. Just den här miljön som de behöver kämpa med, liksom oavsett årstid, är ju bara fruktansvärd. Det är en liten oisolerad hundkoja, betonggolv, liksom knappt en filt. Det som slår en mest är ju mängden hundar. Man får känslan av att det inte tar slut. Man går runt och runt och överallt är hundar som är helt desperata liksom, och nästan skriker efter uppmärksamhet. Det här kommer inte bli lätt, kan jag säga. Man kan också nästan se på de hundarna som har gett upp. De är inte framme vid gallret längre och försöker, utan de ligger bara kvar och har stängt av. Alltså det är jobbigt. Så men... Hallå! Nu är vi här. Vad skulle du säga är största problemet i Polen om man jämför med Irland? Alltså i jämförelse med Irland så är det är ju så otroligt mycket hundar. Och det är liksom ett problem med både valpfabriker, liksom att hundar inte kastreras. Och alltså det största problemet är antalet hundar. Och det här att vuxna hundar inte får hem. De blir ju sittandes här och det fylls ju bara på. Hundarna blir ju också bara äldre och äldre. Så har de passerat 2 år och inte har fått ett hem, då eskalerar det ju bara med gamla hundar. Vi har ett fantastiskt samarbete med Furry Friends som underlättar för oss något enormt. Och de skickar varje månad med foder till alla våra hundar på Irland. Och varje gång vi åker till Polen så fyller vi transporten med Furry Friends foder. Det känns jätteskönt för oss att kunna ge hundarna liksom ordentlig mat och att de inte äter sånt som blir över eller pasta eller liksom rester, utan att under den tiden de sitter där får de i alla fall bra mat. Det hjälper oss väldigt mycket också att få den hjälpen, att vi inte behöver samla in foder utan att de har gått in som helsponsor för oss på det. Vad är det du behöver kolla på nu innan vi liksom lastar hundarna? Dels så går vi igenom status, bara tittar igenom alla hundar som ska åka och går igenom deras papper. De är veterinärbesiktade och så också. Och tittar så att allt ser bra ut och att hundarna är i skick att resa, så att det inte är någon som har blivit dålig eller någonting, för då vill vi inte att de ska åka. Och sen så är vi här för att titta på de hundarna som vi ska hjälpa. Alltså man tänker en hund som är 5 år och hamnar på ett shelter spenderar ofta hela sitt liv i ett shelter. Då är det svårt att adoptera bort dem. Ja, för polacker, de vill liksom ha yngre hundar. Så de lever ju största delen av sina liv här. Och deras enda chans egentligen är att få ett hem i Sverige.
Men när ni kollar på nya hundar, typ som nu när vi är här och liksom, du går runt och tittar, vad tittar du efter då? För det första tittar vi att de är sociala och nyfikna på människor. Att de vill frivilligt ta kontakt och inte visa några jättestora rädslor. Och sen vill vi gärna titta i hur de är sen när man hanterar dem, tycker att de är läskigt när man tar i dem eller liksom är de ovana vid det. Och sen så har ju vi våra placerare som gör ett jättejobb med att liksom matcha hundarna med rätt hem. Nej, nu får vi gå vidare. Det är liksom en sorg liksom, och en smärta typ i allas ögon. Liksom. Och att de är så tjocka fast de inte äter så mycket för att de får inte gå. Liksom. Nej. Nu är vi på väg till nästa shelter som vi ska besöka och se om det är några som är kandidater för att åka till Sverige. Hi, how are you? Vad är det som... Vad är det som blir krångligt liksom? Nej, men det är så otroligt många hundar här. Alltså det är 315 stycken och många har liksom varit här i flera år. Och det här är ett kommunalt shelter och vi vill ju verkligen hjälpa de här hundarna. Så att vi försöker bygga en relation med dem och se liksom hur många hundar vi kan hjälpa och hur många hundar vi har resurser att hjälpa. För allt handlar ju om hur mycket kostnader det blir. Ja, nej, det här har projektet sliter på oss alltså. Ja, så är det. Här är ju alla kennelplatser som de har här och i varje kennel kan det sitta 3-4 hundar också. Det tog för många. Men är det att hon säger så här, de här kan ni ta? Eller får ni titta ut som på förra stallet? Nej, här är det med att hon har valt liksom vilka hundar vi kan ta. Och det är ofta liksom väldigt gamla hundar som hon inte kommer kunna placera här. Eller hundar som liksom kanske behöver lite mer stöd eller vad det nu kan vara. Men vår förhoppning är att vi ska kunna hjälpa alltså de unga, liksom bara jättesociala, glada hundarna som är här. För att de är så många som skulle kunna egentligen bo hos vilken familj som helst. Det är väldigt tufft att liksom vara här och bara se alla de här och så inte kunna... Ja, inte kunna ta hem dem. Nej. Mm. Är det det du blir frustrerad på? Ja, främst. För jag vet att vi skulle kunna, med resurser och liksom ett bra samarbete skulle vi kunna hjälpa dem. Men det är många hundar som behöver tandvård, veterinärvård, både stora och små saker. Och då måste vi liksom åtgärda det innan vi kan placera dem till ett hem. Och det kommer att kosta oss massor. Alltså, massor. Vad säger hon att vi är här då? Eller de? Jag tror att det är dubbelt. Jag vet, det är lite svårt att avgöra. Vi har inte lärt känna dem så bra än heller. Så jag tror det är viss skepsis att vi vill... För dem är det svårt att förstå att vi kommer till Polen och vill liksom hjälpa deras hundar. Och att vi inte har det här problemet i Sverige. Nej, men det är jättefrustrerande. Framförallt när man ser alla de här valparna och liksom unga glada hundar som bara liksom... Alltså de sitter här dag ut och dag in. Och nu är det ju jättevarmt. Det har väl varit någon månad nu när det är perfekt för dem i temperaturmässigt. Men när vi var här i februari, alltså de sitter liksom och huttrar i de här kojorna. Det är ingen vindskydd. Alltså de har liksom tak för regn, men det blir ju blött. Men just att det bara blåser rakt igenom. Vi vill bara hjälpa alla de här hundarna innan nästa vinter.
Dobra, okej. No Travis. In a few months, Lucky about 8 years in shelter. She stayed 8 years here? About. No. Thank you for your help. Yeah, thank you very much. Thank you. Det är en lång resa. Vi ska ju rasta hundarna och vi har ju ofta 30 hundar per transport. Vi rastar dem alltid en och en för att hundarna känner inte varann. Och vi kör på natten så man vänder liksom lite på dygnet. Så att det är långa sträckor att köra, mycket att städa. Vi stannar ju liksom och städar och rastar hundarna var 6:e timme ungefär. Det är inte speciellt glamoröst men det blir värt det så fort man kommer tillbaka till Sverige. Vem ska ni hämta? Fila. Vad kul! Alltså Fila är fantastiskt. Ja. Men berätta mer. Alltså vi hade en hund i 2 år. Ja. Men sen så var vi tvungna att avliva henne i mars för att hon fick cancer. Men alltså vi kände liksom att vi ville hjälpa en hund och inte köpa liksom... Ja, vi ville liksom valp från en kennel, Ja. utan ni vill göra en insats. Ja. Då börjar jag gråta. Det gör jag med. Ja, det är verkligen fint. Titta! Åh, vad skönt! Du har ju din nya husse. Ja, perfekt. Kompis! Man har sett dem i den här miljön. De har så här suttit år efter år och varit typ så här utdömda. Och den här hunden har varit så himla oönskad och bara suttit där. Och så finns det liksom en person i Sverige som tycker att det är det finaste som finns. Och som har längtat efter den här dagen. Och nu ska de åka hem och sova i sin soffa liksom. Och äta mat och liksom aldrig mer sitta ute i kylan. Kommer aldrig liksom vara ensamma mer. Alltså det är så himla fint. Men det är bästa känslan. Familjerna får sin hund och hunden får sin familj. Det är det bästa. Man ser ju i ögonen på hunden att de har någon liksom annan gnista nu. De luktar och de känner säkert 1000 saker samtidigt liksom. Och det syns.
I Polen var de liksom så himla tomma typ. Nu är de framme liksom.